Trumvirvel, Carl. Trumvirvel. Snabbare. Mycket snabbare. Mycket snabbare. Kalle, tänk dig att det är 6 timmar i framtiden för oss. 6 timmar? Nej, alltså, nej. Fan, jag dödade 3 kycklingar och inte enda fjärde har jag fått. Bullshit. Och så jag dödade min första kyckling med 2 fjädrar. Jag dödade min första fjäder. Det var en kudde och det var min församling jävla badare. Låt väl. Jag tog den jäveln. Jag visar ingen nåd. And now 2 of us have feathers and 2 of us do not. I hate you, I love you. Oh, I got more feathers. Alltså, vänd dig om. Fan, hitåt. Kasper, get your shit together. Alltså, vad är det? Okej, där. Jag tror han gick hitåt. Oh, hej. Kul att ni rörnade in. Också. Tack, grabbar. Ni har gett mig sten. Så nu har jag en sten över. Det är jag som är grabben. Wow! Eller 12. Wow! Wow! Du kan... Alla slår sig på vägen. Kom och sutra! Och vad betyder det? Berätta mer, berätta mindre, berätta aldrig någonting mer för mig. Snälla, sluta. Det är Axel, jag sa att du var ganska mörkt där nere. Hur stör du mitt rum? Oj, förlåt, jag kommer den här igen då. Jag tycker inte ens om det här bandet, mamma. Ta ner posten! En backflip hit the ground too hard. Sweet Jesus. More than beats the eye. Take that shit. Ja, snyggt kast, tant. Släng i kol med. Har du en kast? Vad fan? Ja, det är lugnt jobbar. Jag hittar redstone. Ja, jag också gjorde det innan, men jag bara tände lite. Okej. Okay. Vi kan hoppa tillbaka i tiden för att visa när vi gör det. Oh shit, ni har grävt ganska mycket också. Ska ni vara med i mitt boyband, The Clarinets? Jag har sagt ja 2 gånger, men det blir ju alla repningar. Jag tror du skulle heta... Alltså jag har bara problem med att jag har nya boybands. Ja, det är för många boybands. Ja, vad fan. Hantera något. Förstör inte alla saker, Kasper. Jag tog bara min. Max, där du är, finns det en utgång? Det leder uppåt, så sure. Tackar. What the fuck? What a funny guy. Okay, my turn, right? Inte vad jag sa. Jag sa någonting riktigt hemskt. Riktigt hemskt. Resten får du fan göra själv. Okej. Okay. Jag klarar det. Jag klarar det helt själv. Resten får du fan göra själv. You are the man who's got the plan. Är ni på väg upp nu, hörni? För jag och Kalle är på väg upp i trädets toppar. Nu får du lova att inte ramla ner nu när jag dödar dig, okej? Sanku, he's going down. Alltså, Kasper trillar inte ner i det här hålet nu. Det hade blivit pains. Det skulle jag inte drömma om. Hallå, jag ser en Kalle. Alltså, vi inte vi måste ta oss uppåt nu, grabbar, innan väggen öppnar. Här är Sten. Här uppgick Axel efter honom. Jag ska bara ta den där kycklingen. Efter den där mannen. Yes! Min fälla fungerade perfekt. Nej, men du, kolla på Pig. Han hör... Alltså, det är ju din släkting, Kasper. Tyvärr så ska han dö. Nej. Jag kollar på dig när du dödar han. Den här rundan kommer vi klara, gott folk. Vem är det som förstör glaset? Goof troop. Well, they always stick together. Together. Hey, goof troop. De slåss med massa händer. Yeah. Vem är det som har en pilbåge av er? Jag har pilbåge och 16 plan. Vem vill ha det? Jag vill inte ha det. Vad gör jag här nere? Åh nej, Kalle, du glitchade ner. Okej, Kalle, jag aktiverar vattnet. Kom upp. Vad är vattnet? Det kommer ta oss när det kommer ner. Max, kom tillbaka. Jag ramlar i vatten. Ta. Aj, det är inte kul. Det är lugnt, Kalle. Jag står här uppe och äter sten. Jag kommer dö. Kalle, kom igen.
Åh gud, åh gud. Okej, jag går ner och räddar honom. Det är ingen fara. Nej, nej, jag dödar honom. Jag dödar honom. Jag är så jävla bra på spelet. Åh, jag kan med! Kom upp via vattnet. Kom här, följ mig. Kom upp så att jag kan. Vi är de bästa världar. Jag tog jag kunde. Jag är skiträdd, Kasper. Jag pissar byxan och sa att jag hade slänga saker. Åh nej, snälla. När du kommer upp ska du få en kyss. Åh nej, Axel är trubbel. Nej! Tråkigt. Hur? Ja. Men det är lugnt, snart får jag en experience här. Det är bra. Men jag tror inte döda kan få erfarenhet, verkar det som. Nej, jag tror inte det heller. Okej, grabbar, det kommer kille hit. Men kan ni gömma er så att han tror att det bara är jag här? Bara. Stop it. Men är det då den här, Kasper? Det är där henne där borta bakom. Där nere. Där är två personer, tror jag. Eller? Ja, det är där. Två personer är där. Kan ni sätta block på mig förresten? Ja, vi ska stå in där. Står du där nu? Nej, jag står uppe på stenen nu. På den, eller? Nej. Come over here! I mitten av stenblocken, Kalle. Haha, okej, du puttar ner mig då. Oj. Det kan inte vara så jävla bra. Nej, på fel. Du puttade mig på rätt håll. Varför kastar ni en massa pilar överallt? Varför tar ni inte dem? Vad snackar du om? Det är inga pilar här. Jag står här redo bakom dig, Kasper, men jag skiter just nu, så du vet. Okej. Nu har jag redan visat dem att jag har pilar, så nu måste jag visa. Ta ner i pilbågen så att de tror att vi är för svårslösa igen. Ja, när jag fick slå på pilar liksom, typ. Coolt sagt. Jag fick slå på pilar liksom. Alltså, varför ska de så jävla högt upp? Ja, de tänker bygga över oss. Vänta, han ser det nu, Kasper. Okay. Ja, de kanske har TNT. Jag träffar han. Ja, snyggt. Stå till vägen, Kalle! Jag läser mannen. Försvann en hund. Aj. Åh, han teleporteras in! Akta er! Hur fan kom han hit? Ender Pearl. We got hur kom han hit? Ender Pearl. Jaha, ja. Diamond Sword, tack så mycket. Kan du se mig nu, Kasper? Va? Kan du se mig? Nej. Okej, för du står kvar med pilbåge och pil. Det är lite konstigt i handen. Lite läskigt sådär. Ta oss på mycket rustning. Kalle? Ja. Ah, oh, shit. Tihihihi. Nu är ju frågan, kommer Max vinna eller kommer snubben i det fula tornet vinna? Det är konstigt att man vissa vackert som... Åh, pil! Rätt ovanför dig! Vilken action! What a game! Åh, en till pil! Det går vilt till. Han har diamanthjälm och enchanted armor. Så vi får se vad han har. Han är säkert mycket mer modig än dig också. Han har... Säger... Axel is really, really liking this video. Ja, det där var inte så bra skott. Alltså, du tycker verkligen den här vargens rumpa är intressant, ja? Du har enderpearls som du kan ju plocka upp om han kommer för när, så kan du liksom slänga dem ner på marken eller någonting. Så kommer Mages du släppa escape. Ja, exakt. Så kommer du undan snabbt enkelt. Om jag kastar dem ner på marken på jorden då, alltså. Ja, jag tror det funkar. Jag försöker tänka här nu. Tror jag. Men sånt är liv. Sånt är livet. Åh, nej. Nej! Vad är det? Nej. Min spektator-karriär är över. Kan du släppa ner vattnet igen? Åh, den hjälm gömd här nere. Du vill nog ha den, Max. Kom ner hit istället. Vad är det för hjälm? En laserhjälm. Diamantgen menar jag. Ja, defensivt är nog way to go. Fast det... Ja, varför? Man kan ju gräva sig in under den här. Under vilken då? Under den vi brukar gömma oss i. Alltså, du menar gräva in i den underifrån? Ja. Är du säker? Ja. Trä är ganska värdefull. Åh, oh, där fick du honom så att han teg. Oh, mamma jamma. My skin is sexy. Jag stänger av er chatt nu för helvete. Jag vill bara se Max. Skjut den här pilen, Max. Nej. Ett av de här blocken... Ett av de här blocken hör inte hemma.
Det är det här, fucking! Fucking, kolla! Shut up, kid! Jag tror att om han tänker använda TNT så ska jag bygga ett litet safe room eller en vägg här i vägen. Ja, du har ju obsidian här borta vid Kalle. Nej, det är alltid borta Max, för mig. Om du, om du åker ner lite för vattnet här så kan du gräva dig in i denna. Så ser du botten av denna. Mhm. Don't fall. Du kan gå in där, ser du det? I do not see it. Jag får åka upp. Är det bara för mig då, eller? Nej, det är ett hål där under. Ja, det är det fan. Vänta, jag kan göra så här. Åh, en hund! Antar att Kalle kommer bli ensam nu i döden. Nej. Han vet inte. Det var ju ganska mysigt där. Fuck off, hund. Ja, här är jag säker i alla fall. Här kan du överleva i år och dagar. Men det är två stycken ovanför Max nu. Ja, ah, okej, okay, ja det är det. Shit. What? Det är lugnt Max, du har det bästa försvaret just nu. Jag tänker vänta här och slå. Ja, de bygger en bro så att de ska kunna hamna, nu kommer de. De hamnar i vattnet. Ja, ah, just. Axel. Jag har ju en mina mage escape. Är du hos Max? Nej, jag är uppe hos dem vid TNT och så. Så jag kan inte se vad Max är. Vad är det de hittar på? Jag kan ta väck deras TNT, Max. Gör det. Ja, hur? Jag kan slå sönder det, men det är bara för mig. Kolla men, på den där TNT nu. Jag räddar Max. Men Axel, som sagt, TNT hamnar ju där nere sen, så... Det är kanske en glitch? Ja, jag har ingen aning. Om någon kan slå sönder så att det är nog ingen fara. Där skyddar till att sönder mig. Oh, oh. Ja, de satt ut en blaze nu. Men den ena var död av den. Va? Ja, den ena tog av den. What? Han okej. Okay. Bra jobbat. Så den ena byttes ut mot en blaze, så det är en blaze. Ja, jag såg hålet de gjorde, jag har fyllt igen det nu, så... Jag in det lite. Ja, jag tror han försökte få in blazen, men misslyckades och så dödade sig själv. Så, men den andra killen är där uppe just nu, va? Profile. Yes, profile! Hello. Men ja, jag dog för att jag var klantig och för att jag var modig och ville rädda Kalle. Kalle, jag står här uppe och äter sten! Jag går där! Du var jättemodig, Axel. Tack så mycket. Vad är det han hittar på där uppe just nu? Han dödade ju sig själv med en blaze. Jag vet inte vad den andra är. Jag, min kompass pekar... Alltså, Kalle flyttar dig seriöst. Jag är ledsen, men jag kan inte! Flytta på din döda kropp. Ja, ah, jag ser honom. Han slås mot blazen. Tornar vinner. Åh, hans hund! Men... Den försökte ta blazen och blazen så här flög ju en bit utanför. Så den hoppade efter den. You got a good job! Säkert du. Oh, nice, de stoppade den. Hur svårt ska det... Ah, okej, de fick blazen. Eller han fick blazen. Men det är bara den här och han har bara ett iron sword just nu. Oh nice. Oh nej, nu har han en fin hjälm alltså. Oh nej, fy fan alltså, jag har ju bara dimes. Jo, den bästa leden du kan få ta. Oh, han har fina byxor nu med. Oh, jag ser att det är någon där bara. Han gear upp och... Hoppar han ner nu eller? Han tar av sina äckliga kläder. Nu satt han fram en enchantment table. Han kommer göra sig så mycket bättre än dig, Max. Han åker ner. Är du i mitten eller är du nere? Jag är där nere. Var är han? Okej, okay, jag ser han nu. Ta hand om honom. Vi kan ju skjuta honom, försöka skjuta in honom i lava. Du måste skjuta på den andra hållet. Ja, nu är han nere. ja, Axel, jag sticker till andra sidan. Han har bara ett iron sword dock. Kasper, skelettet, ta hand om honom. Ah, men det är inte jag som spelar, Axel. Ja, ah, jag menar Max. Oh my god! Joshua Schultz, precis så här va. Jag tror de mesta gick efter. Oh yeah! Bra jobbat, man. Bra jobbat. Klarar du själv ju, fan. Ja, men det var bra jobbat. Bra spelat. Good game! Good game. Helvete med blazes han la ut ju, fuck! Det var jävligt kul. Mycket bra jobbat. Du spelade väl, men inte lika väl som Max.